Håll truten, ditt äckel för helvete! Va? Nästa gång du ska stå i baren så ska jag spruta på dig. Med hela vulvan. Får man säga vagina? Jag är jätteduktig på fontän. Men det är en annan. Nästa gång får ni komma hit och då uppträder vi den 1 april. Sen får ni själva lista ut om vi ljuger eller inte. Och så kan jag berätta att egentligen... Nej, nu är jag trött. Det var han som... Hej, du behöver kyla ner det tror jag. Jag tänkte på mitt territorium.